Men vad tycker du var bäst, Phineas? Under sommaren? Ja, vet du vad det bästa vi har gjort? Minnena. Kom igen! Jag menar allvar, vi har gjort så mycket häftigt. Hur väljer man då? Ja, minns du när vi åkte upp i rymden? Vilken gång? Den gången vi gjorde glass, dö! Och minns du berg- och dalbanan som tog oss igen? Sommaren har gått, den gick som ett skott. Det kommer ju fler garanterat. Och se tillbaka ett tag, ta en paus du och jag. Tänk på den tid som passerat. Vi har gjort så mycket som var kul, och vi har så mycket kvar. Så ta vara på var kort sekund, vi ska ge allt alla dag. Det handlar, nej, inte om en sommarsol, ej heller om allt det vi gjort. Det är inte om hur vädret har skiftat. Det handlar om den tid vi ger till alla vänner och vår familj. Det handlar om tiden tillsammans. Ge av den tid du har, det är din chans. Ge av den tid du har, var tillsammans. Vi börjar lite enkelt med en grej som var helt grym. En häftig fest på stranden och sen rejsade vi hårt. Och vi slog igenom med en stor fet hit. Och sen så byggde vi en grej och skickade Candace till Mars. Vi byggde trähus och Robert jagade jättin och en mumie. Börjar lira ihop och pappa pussade mor. Mina brorsor åkte dit men det var ju en dröm. Men vem drömde den? Var det Berg eller du? Jag tror att min dröm var inuti Perrys dröm. Psykadeliskt alltså! Vi har haft 104,7 underbara dag. Vi har haft så mycket skoj och tänkt vad vi fått se. Jag säger så här, det är väl ingen som klagar. Vi har haft en grym sommar och vi tackar för att vi varit med. Tack för att vi varit med. Vi bara tackar för att vi varit med. Jag är rätt lång och jag kämpar mot ett mer. Ja, då borde man ju segra, ja, lite nu och då. Jag har haft många planer och byggt dina toa. Jag misslyckas alltid, jag misslyckas alltid. En dag kämpar vi mot apotekar som ber. Och vi läste konvention men körde modet trots det. Träffar Kimpan och honom i på ett läskigt måste. Och vi har inte glömt bort baby huvudet i skyn. Vi spelar hockey Z9 och fotboll X7. Vi åkte jorden runt och bort i rymdens gräns. Vi träffat Dr. Gangsters i den andra dimensionen. Isabella kysste mig men minnet mitt försvann. Vänta, va? Du får vänta 10 år. Vi har haft 104,7 underbara dag. Vi har haft så mycket skoj och tänk vad vi fått se. Jag säger så här, det är väl ingen som klagar. Vi har haft en grym sommar och vi tackar för att vi varit med. Är det någon som vill ha paj? Ja, ja det vill vi. Ge av den tid du har, kom var tillsammans. Ge av den tid du har, vill vara tillsammans.